hänga kvar ganska länge. Hannes Johansson försöker köksväggen. Puckar i mål! Har vi Nyman som får stänka dit 1-0 för Nybro. Hemmalaget Nybro Vikings har tagit ledningen i den här premiären i Allettan. Det är nummer 94, Jonas Nyman, som mäktade med ett mål i grundserien. Han smäller dit det första målet i premiären i hemmamötet mot Karlskrona. Jonas Nyman, där fick August Hedlund ge vika. Balansen istället för Simon Eriksson som har nästan till fri gata. Edvardsson får pucken för styr i mål! Nybro har utökat sin ledning till två mål emot noll. I ett kontring gör Karl-Henrik Edvardsson 2-0 för Nybro och sitt andra mål i Nybro-tröjan på sin fjärde match när han får pucken serverad på silverfat av Simon Eriksson och vi har 2-0 till Nybro. Weirinen skjuter mål! Nybro Vikings har utökat sin ledning till 3 mål emot 0. Ja, jag pratar om vikten om att vinna tekningar. Något som jag tycker Nybro har varit lite för dåliga på i grundserien. Men Adam Persson klockrent bak till Weirinen. Skott som jag tror faktiskt att Sebastian Borg styr in. Ja, jag har också noterat det här på reprisbilden. Bergström, kommer läget. Andersson. Oh, vilken räddning på Henrions skott. Pontus Eltonius. Då har den där pucken lös. Rach. 2 minuter kvar av den tredje perioden. Mål! Ja. Karlskrona har reducerat till 3-1. Och det ser ut som att det är Johannes Nilsson som är sist på pucken. För det är han som slänger in den på mål. Och det tar väl Anton Brandhammars skridsko om jag ser det där rätt. Men reducerat har vi med 2 minuter och 2 sekunder kvar. Farligt skott som går utanför. Och där går signalen. Nybro vinner den här matchen i Allettan-premiären mot Karlskrona med 3 mål emot 1.